Klubb TV presenteras i samarbete med John Scotts, One Partner Group, Riks FM och SKAB. Man visste inte riktigt hur det skulle bli när man kom där i början. Nej. Och det var väldigt mycket frågetecken. La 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 la. Too short now. Nej, men det var ju ganska tydligt. Jag var ju borta från fotbollen liksom under 10 års tid och kom tillbaka och skulle liksom provspela och hela den grejen. Så att det, då förstår jag också att det är lite frågetecken som dyker upp. Och försäsongen hittills då, vad tycker du? Men det känns bra. Vi bygger på. Som sagt, ny spelidé, ny tränare, nya spelare. Vi fortsätter att lära känna varandra helt enkelt. Och det är mycket detaljer som ska liksom falla på plats och så. Men det kommer allt eftersom och vi bygger på successivt. Så att, det känns bra. Och du har fått spela mittback nu främst. Mm. Hur känns det? Men det är kul. Alltså man får ju vara med i liksom uppspelsfasen och... Det är en stor del av liksom hela spelet och börja bakifrån och liksom spela upp. Så att det är jäkligt roligt och ny gammal position. Jag har spelat mittback lite tidigare och så, men nu har det blivit lite mer så att man har mycket att lära sig och tack och lov så finns det bra spelare runt omkring också som kan hjälpa henne navigera och så. Så att jag lär mig mycket. Är det som kommer gälla nu framöver? Det får du fråga Stefan. Vi får se. Jag ni tar en match i taget? Ta en match i taget, precis. Har spelat någon match vad jag minns i Svenska Cupen och det är en härlig liksom tävlingssäsong som drar igång nu och det är kul att få det redan nu under försäsongen också, får man lite tävlingsnerver och hela den delen, så att det är som vilken match som helst, det är en viktig match helt enkelt och den vill man vinna. Hur hårt ska man satsa tycker du? Jag tycker att man ska fortsätta att jobba på de detaljerna som vi liksom har påbörjat och också våga ge oss själva liksom den tiden att hitta rätt i processen och så. Sen vill vi alltid vinna. Så att vinna ska vi liksom alltid gå för. Men vi måste också inte till varje pris kanske. Nej, men precis. Någonstans måste man ha respekt för processen också. Men självklart vill vi vinna matcherna. Sen hur långt det tar oss får vi väl se. Men det är någonstans, det är en hårfin balansgång där. Så i samråd med tränaren också så får vi liksom bestämma hur långt man vill ta det. Men i slutet av dagen vill vi vinna matchen. I'm too freaky. Ain't nobody pulling me up, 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 up. Ooh. One day you will see, I will get my wings and fly. Ooh. Spread them all over the world. I will take my wings and fly across the world until I die. And you will see my rent musikaliskt, alltså, så har ju musiken följt med under hela min uppväxt egentligen. Men då var det mer som en hobby. Så fotbollen liksom har alltid varit liksom det primära, det som man har satsat på helhjärtat. Men när jag gick i skolan så var ju man alltid med liksom på skolavslutningen och sjöng. Så man var alltid med och, liksom och spexade på det sättet. Men det var en hobby helt enkelt. Det var via, jag hade uppträtt i kyrkan i Örebro. Och så var det ett annat producentpar som var där och bjöd in mig då till studion. Så att då var det bara så här, absolut, jag kommer över och testar. Men då spelade jag i Degerfors och satsade bara på fotbollen. Och sen så skrev vi 1, 2, 3 låtar. Och sen var det en av dem som kläckte ur sig idén att vi skickar in det till Melodifestivalen. Så att de tankarna hade jag ju aldrig överhuvudtaget. Utan det var bara fotbollen. Ja. Och sen skickade vi in den och lyckligtvis så blev det så bra som det blev. Och jag fick vara med första gången 2016 då. Ja. Och sen 2017 var jag med igen. Och då blev det lite för mycket och då kände jag att nu vill jag ge musiken en chans och se vart det kan ta vägen. Ja. Så att, ja. Och vad hände efter det då? Ja, men efter det så jag kom ju till final där 2017 och då började liksom jobben ramla in ordentligt. Och då kände jag också, då slet sig liksom mellan två professioner och man skulle lära sig hur musikbranschen funkade också. Då ville jag ge den en ärlig chans att bara fokusera på musiken helt och hållet. Kände du att det kanske skulle funka, för du var fortsatt med musik? Ja, musiken. Precis. Ja. Du kände att du skulle kunna hitta ett sätt att kombinera det? Absolut, ja. Absolut. Och det känner jag att jag har gjort nu. Liksom. Även nu är det väldigt mycket fotboll, men
när jag väl har lucka så åker jag runt och fortfarande giggar. Så att det är ju det jag menar med att jag hittar balansen som är helt annorlunda. Jag tror det är nyttigt att ha något annat att tänka på också. Så det har gjort mig väldigt mycket gott, skulle jag säga. Hur dök den här chansen till Gais upp då? Ja, det var ju härlig också, den chansen. Jag var ju och spelade med TV-laget med Patrik Ekvall och gänget. Och sen så stötte jag på då Niklas Karlström som sitter i ledning. Han har varit med och lirat där några gånger. Och så dök frågan upp redan typ första året när jag var där. Bara så här, men det finns en chans att komma och provspela lite hos Gais, är du sugen? Han tyckte du var... Ja, så pass bra. Tydligen så såg han ju någonting. Jag visste inte riktigt liksom vad det var själv. Och för mig själv så var det bara så här, jag har lagt liksom skorna på hyllan och jag köper musiken fullt ut. Och så sa han, fundera på det. Och så ett år efter så minns jag att han hörde av sig till mig och bara, du är inte sugen på att dra på dig för positionen igen. Och då kände jag så här, men jag tycker ju faktiskt om fotboll. Alltså det är ju fantastiskt kul. Och Gais liksom med den historien och alltihopa så känner jag, men jag vill jättegärna testa och se vad som kan ske. Och ja, jag kommer jättegärna på provspel, så jag till honom i alla fall, om det är okej för er. Så han, ja, absolut, då hittar vi en vecka där du kan komma liksom och känna på det. Så då hittar vi en vecka då fick jag lite tid på mig också att försöka ställa om träningen och träna upp min liksom kropp på ett helt annat sätt igen. Och då gjorde jag det, kom hit. Första träningen, och det var den sämsta träningen jag gjort i hela mitt liv. Det var så illa, jag skulle slå en passning dit och det gick dit liksom. Så att det var en härlig start man fick. Alltså nu vill jag bara köra på. Det ska vara ärlig, så nu vill man bara liksom mata på. Och nu när man är här och liksom och kommit in i staden och i laget och alltihopa så vill jag bara köra på och se liksom hur långt det kan gå helt enkelt. Så att fokuset är här och jag matar bara på. Det ska bli spännande också. Stänger aldrig några dörrar. Vad som helst kan egentligen ske. Det är en fantastisk plattform med Melodifestivalen. Så det är hemmaplan för mig också. En platta hade varit otroligt kul också. Så det är väl lite där jag sitter och jobbar på nu. Där jag försöker planera och tänka ut vad jag skulle vilja göra. Och hitta liksom ett helt annat sound. Så att det här är en tid för mig där jag får liksom kliva ner i källaren. Och hitta mig själv på ett helt annat sätt. Så att det kommer väldigt lägligt med. Det låter kanon. Ja. Tack så jättemycket för att du lycka till. Tack så jättemycket.